Du, nu, alltså, ja. De bara allt. Men, alltså, du. Jag kan komma förbi och låta dig vara kund och fråga någon gång. Eller nej. Jag tankar inte på det jävla Statoil. Det är dyrt och de gjorde en prisupplysning för jättelänge sedan nu. Det är 2 månader. Jag vill ha det nu. Och närifrån gäller det lägre. Det är ju något där du får lägre maskinpris i 1 år. Gäller det från när jag får kortet? Ja, det hoppas jag. Annars kan de ta det i röven. Ja, nu behöver jag gå, för nu urartar allting här. Ha det kul på jobbet. Hej, hej.